Έχει αφήσει πριμομπίλ. Ναι. Και αφήσει πριμομπίλ. Δεύτερο. Στην Πόκολα Γκρέι. Με αυτό το πάξ. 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 Du är inte... Ta det lugnt, okej? Vet att det är han? Du vet inte om det är han, eller hur? Men visa till din mobil. Ja, men vadå? Vänta, vänta. Visa till din mobil då, eller? Men jag kan inte be om bevisa han. Vänta, vänta. Bevisa. Ja, kvitto. Idiot, har du på dig kvitto? Men ta det lugnt, Abdi. Vänta, har du på dig kvitto? Ta det lugnt, okej? Det är värdelöst just nu då. Men du kan inte skrika på honom. Har han vet om han har gjort någonting, eller? Döm honom inte för väl. Eller hur? Ja, dessa antagligen ganska gastkramande ögonblick blev verklighet för ett 35-tal barn och ungdomar i Göteborg för några år sedan. Ett gäng svarta killar, själva mellan 12 och 16 år, som rånade jämngamla på mobiltelefoner. Och under en kort tid så spred sig skräcken i Göteborg. Och nu har Ruben Östlund gjort filmen Play baserad på just det här. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Ja, det är inte så svårt tycker jag att leva sig in i rädslan. Just de här killarna när man ser dem kommer och omringar dem och frågar ta fram mobiltelefonen. Ja, så ja. Får vi se den. Alltså. Men det här är ju ändå på bio nu. Då. Det här var verklighet i och för sig, men nu är det på bio. Men vad var du själv rädd för när du var i den åldern? Vad var fasan för dig? Alltså det som... Ja, men det var klart att den där rädslan när man var inne i stan första gången och att man skulle bli utsatt för någonting, att den bar man ju med sig hela tiden. Men det som jag tyckte var väldigt intressant i de här fallen som Play kretsar kring då, det kom utifrån en tidningsartikel och det var den här bilden av fem svarta som rånar tre vita. Och att jag genast identifierar någonting provokativt i den eller kontroversiellt i den bilden. Och det som du precis pratade om här, de kommer att omringa och så vidare. När jag gjorde intervjuer med de här rånarna så visade det sig att de var väldigt medvetna och använder bilden av den svarta mannen som existerar i vårt samhälle på ett väldigt medvetet sätt, som ett outtalat hotbild. Mm. Så på ett sätt kan man säga att de använder samma typ av bild som Sverigedemokraterna använder i den här reklamkampanjen. Du vet, de här kvinnorna som springer med burkarna och de ska springa och dra den där nödbromsen och så vidare. Så att det var den bilden som jag gick igång väldigt mycket på när vi startade. Men just det här att det är fem svarta killar som rånar tre, i det här fallet då, det var i många fall i Göteborg, men i det här fallet tre vita killar i samma ålder från en villaförort i Göteborg. Alltså. Ja. Och de gör det med verbala medel, det är inte särskilt mycket nävar eller slagsmål med i den här filmen. Alltså. Men varför är det så provocerande? Alltså, ja, men då tycker jag att det är väldigt intressant. För att jag tror att det som är provocerande i grunden med det här, att fem svarta rånar tre vita och att man konfronteras med den bilden, det tror jag att det beror på att det råder en obalans mellan svarta och vita människor. Det finns en ekonomisk och social obalans. Och innan har jag sagt att vi tycker inte om obalans. Människor tycker inte om obalans. Men nu är jag ännu hårdare och säger att vi vill inte bli avslöjade att vi deltar i en obalans. Och om man då tittar på den här situationen, om man väljer att inte titta på den, om man värjer sig från provokationen och väljer att gå runt den, det är också ett sätt att slippa ta itu med det här problemet. Mm. Så i det här fallet så har jag tyckt att provokationen i sig är väldigt viktig. Mm. Alltså man går ju ut från den här föreställningen väldigt omskakade, för att det är så mycket, man får slåss med sig själv så himla mycket faktiskt. Men jag tänker ändå att vara invandrare, vara svart, vara inte särskilt välbeställd, så borde ju sympatierna, alltså när det ställs mot de här killarna som har alla mobiltelefonerna och fina jackorna och kommer från villaförorten, det är inte självklart att sympatierna skulle hamna hos dem som faktiskt blir offer i den här. Nej, och det för mig är det inte så heller, utan mina sympatier finns hos alla de här karaktärerna lika mycket. Och det har varit väldigt viktigt för mig att ingen av de här personerna som är rånarna, är representanter för någonting. De är individer som har utnyttjat ett läge i samhället. Så de representerar ingenting utom sig själva. Men för mig så ligger sympatierna för barnen. Och sen så kanske jag tar ställning mot vissa typer av handlingar som de gör och utsätter varandra för. Men det är också en av poängerna tycker jag med att de är så unga, de här pojkarna, att man är tvungen att sätta in det i en samhällelig kontext. Men alltså, vilket ansvar menar du att det omgivande samhället har för att de här killarna får den där rollen att vara farlig, svart kille och leva upp till den? Alltså om man tittar då på att man redan då vid 12,
12 års ålder och den här åldern som de var kring. Att de redan då har snappat upp den här bilden och använder sig av den på ett så pass medvetet sätt. Det säger väldigt mycket om förutsättningarna. Det säger väldigt mycket om begränsningar. Och det här gäller ju alla människor. Det gäller ju om alla roller vi kan fantisera oss själva i framtiden och så vidare. Så att, det tycker jag är väldigt tydligt just för att de är pojkar och de är den åldern då. Vad har hänt med dina egna förutfattade meningar och fördomar under arbetet med den här filmen? Det har hänt väldigt mycket. Eller jag har varit tvungen att konfronterat med massa olika situationer där jag har kanske haft en annan föreställning. Och senast vid Venedig hände en väldigt rolig sak. Då klev jag ner i en taxibåt och skulle åka till flygplatsen. Och där sitter en svart skådespelare som har varit med i en regissörsfilm som jag tycker väldigt mycket om. Så jag började prata engelska med honom. Jag var väldigt entusiastisk för den här filmen han har varit med. Och då frågar han var jag kommer ifrån. Och då säger jag Sverige. Och då säger han, ja, jag kommer från Norge, ja. På klingande norska. Och det blev väldigt tydligt. Jag kan inte använda mig av de attributen för att läsa in någonting i den här personen. Utan jag fick genast det tillbaka mot mig själv. Men jag tänker just det här med de verkliga händelserna i Göteborg. Du har ju gjort det, naturligtvis en grundlig research och så. Så livet är ju inte så svart och vitt som det syns där. Svarta killar ger sig på vita och rånar dem. Det finns offer och förövare. Ja. Det här är ju en bild av någonting. Så att det är ju bilden i sig som är en kommentar till verkligheten, om man säger så. Så att det är inte verkligheten i sig. Men i den bilden så finns någonting som också säger någonting om våran samtid. Då. Nu pratade du om Venedig. Du kom också nyligen från Cannes. Men filmen visades i Cannes. Fick pris där faktiskt. Men där utanför tror jag utanför någon av de visningarna som också någon stod som var väldigt uppretad på, sa att det här är en farlig film. Den kommer att spä på främlingsfientligheten. Alltså där kommer vi återigen tillbaka till det resonemanget som jag tycker är väldigt intressant. Om det är så att vi upplever den här bilden som provokativ. Och varför upplever vi den som provokativ? Provokationen, finns den i filmen i sig eller finns den i att samhället ser ut på ett visst sätt? Och om man ska ta tag i den här obalansen som existerar så tror jag också att man måste våga titta på de här områdena. För idag är det så att det är som minerad mark så att vem som helst kan använda det här till sitt eget syfte och utveckla det till sitt eget syfte. Och just det här sättet att de antar de här rollerna och spelar de här karaktärerna. För mig så är det en ny attack på det här ämnet, ny attack på den här situationen som råder. Och jag tror att vi behöver göra det här diskussionen kring de här sakerna så nyanserad som möjligt. Har du snackat mycket med invandrargrupper när du gjorde filmen? Ja, men naturligtvis har vi pratat jättemycket med de här föräldrarna och pojkarna som spelar och så vidare. Som jag också vill poängtera har ingenting med de verkliga händelserna att göra. Men så vi har pratat jättemycket med dem. Och det som jag upplever skillnad mellan man pratar med offren eller förövarna det är att de som spelar då, det är att de som spelar förövare och deras familjer, de kan mycket mer se den här bilden som de utnyttjar i förhållande till att man inte tillhör den normativa stora gruppen. Ja, men vi måste titta lite till. Vi kikar lite till. Gud, man får ju ont i magen alltså, eller hur? Men du, de ber heller aldrig någon hjälp. Jo, de gjorde det vid ett tillfälle, men inte på spårvagnen. Och där sitter ganska mycket människor omkring och tittar ut genom fönstret, även när det blir våldsammare än så här. Det man kan säga, när jag läste igenom de här rättegångshandlingarna så var det verkligen tydligt att barnens värld och de vuxnas värld utspelade sig på som två parallella plan. Och barn hade väldigt svårt att fråga vuxna om hjälp och vuxna hade svårt att, trots att man ser att det händer någonting som inte stämmer riktigt, hade man svårt att gå in och agera. Vad tror du hade hänt om de hade ropat på hjälp där? Jag vet vad som hände. Två tillfällen när de ropade efter hjälp så avbröts rånen genast. Och jag tycker på ett sätt så speglar detta en attityd vi har i samhället idag. Som vi också uppfostrar våra barn i. Att andra vuxna är ett hot för våra barn och inte någon som är ett tillgång för våra barn. Och jag har en vän som heter Kalle Boman som har tagit ett exempel om när han själv var 6 år, han är 70 års ålder nu. När han var 6 år, då hängde hans föräldrar en adresslapp runt hans hals och skickade ut honom på gatan här i Östermalm. Och då såg man andra vuxna som en tillgång.
Och idag så är det nästan så att man varnar sina barn för andra vuxna. Det finns en hotbild i vuxna och barnrelationer. Mm. Och det gör det naturligtvis mycket svårare för båda de här världarna att ta kontakt med varandra. Men vad använder du för filmiska trick då för att snarare skapa tillit än att vi blir ännu mer rädda för varandra? Ja, men delvis är det väl att jag försöker alltid gestalta tillvaron på det sättet som jag själv tycker att den ser ut som. Jag försöker inte överdriva någon hotbild eller så vidare, utan för mig är det väldigt viktigt att gå in så nyanserat som möjligt och beskriva de här händelserna som jag gör i filmerna. Sen så är en väldigt viktig del av mig är också det här, den debatten som kan uppstå efter en film. Eller jag gillar ju att diskutera mina filmer då. Mm. Gillar att vrida och vända på dem. Mm. Du ska liksom, få vrida och vända mer på det här, ja, efter nyheterna. Ja. Som kommer nu. Ja.